Uppgift nummer 25, jag tror det finns tre frågor i den här, va? Där, ja, precis. Okej. Företaget Good Jul tillverkar julgranar i plast. De har tre olika standardstorlekar som beskrivs i tabellen nedan som ni ser här. Fråga i A är, varje kostar 0,50 kronor. Hur stor del av priset för den lilla granen är kostnaden för ljusen? Så vi ser att det finns, lilla granen är 64 stycken. Så 64 stycken multiplicerar 0,5 kronor. Då ger den 100, nej, 32. 32 kronor. Så jag tänker annorlunda. Och då har vi, hur stor andel, så har vi 34, 32 av den totala kostnaden, 192. Vill ni förenkla den så har vi kan tänka på 2, 2 där, så har vi 16 och 192 har vi 18, 9, 96 då. Om vi tänker på 2 igen då. Det är bra att ni vill följa. Eller ni kan dividera direkt, men jag vill att ni ska tänka på det här sättet också. Alltså 8 och sen har vi ju 4, 48. Då har vi 8 där nu, det är lätt att se nu. Då har vi en sjättedel. Eller cirka 1, eller 0,1. 666 ju. Sådär. Så i procent det är nästan 17%. Cirka 17%. Så kan man göra. Men det här är det exakta. Där. Om man vill ha exakt. Hur stor del? Det är en sjättedel. Ska vi titta på nästa frågan då. Företaget, där är det. Där är ju nästa fråga där. Så kommer den. När man beräknar granarnas pris, pi, använder man formeln pi är lika med 2a plus 0,5b. Vad betyder variablerna a och b i formeln? Visa att din tolkning stämmer. Ni ska tänka på så här, att ni har totala ju kostnaden 192 och det kostar 0,5. Så den här kostar egentligen 0,5. Så b kan vi säga direkt, antal ljus. Så, men a då, det är den som vi ska tänka. Så om vi tänker på höjden och omkrets som vi ska tänka. Så om vi tänker på att multiplicera ju 20 multiplicerar med 8, alltså den första höjden där. Här, 8. Så fick jag ju 160. Och sen 160 plus 32. Den här är 160 plus 32. Det är 192. Så det jag skulle tänka på här, höjden då. Höjd skriver jag. Men, ja. Om det stämmer, jag ska kunna tänka att jag ska prova med 12 också. Så har jag 20 multiplicerat med 12. Då har jag 240. Den här är 240. Och det här är hälften av 144. 72. Och det är också 312. Det stämmer ju. Och här är det ju 40. Eller 400 plus 200. Det är ju 600. Det stämmer det. Det räcker att ni använder dessa värde. Däremot om ni använder 16, 24 och 40 så får ni inte den där. Så ni kan inte använda omkretsen då. Så höjden och antal ljus. Fråga C då. Företaget Good Jul
ska börja tillverka en ny storlek av plastgarn. Gran, inte garn. Plastgran. Den ska vara 150 cm hög och ha samma form och ljussättning som de andra granarna. Hur många ljus ska den nya storleken ha? Titta här nu då. Har vi höjd? Har vi höjd här? 8. Och antal ljus är 64. 12. 144. 20. 400. Hoppas att ni hänger med där. Alltså 8 upphöjt till 2 blir 64. 12 upphöjt till 2 blir det 144. Och sen har vi 20 upphöjt till 2 är lika med 400. Det vill säga 150 centimeter är lika med 15 decimeter. Så 15 upphöjt till 2 blir det 225 stycken ljus blir det.